Ja, ni är allihopa varmt välkomna hit till SIHON-orkesters 100-årskonsert. Och vi har ibland lite funderat, diskuterat om vi skulle notera de 100 åren, för vi funderade lite. Men så kom vi på en idé att vi ska spela våra favoriter som vi har tyckt om under alla dessa år. Och så kom vi hastigt till här att favoriter finns jättemycket. Vi hade en hel del favoriter. Det finns gott om. Så det blev nog att gallra bort favoriter ganska kraftigt. Och så upptäckte vi ganska snabbt att de favoriter fordrar ganska mycket övning. Så det tyder ju på att vi har varit sämre. Så det var ganska naturlig gallring sist och slutligen. Men jag tror att dagens program så ska väl falla i smaken ni vänner av hornmusik. Nu tror jag vi fortsätter med Rör vid mig. Thank you.
så länge vi grupperar om så ska jag berätta lite om det här båda styckena. Regina Marsch, som vi hälsar er välkommen med, så är ju inte riktigt vilken marsch som helst. Kom vi till defileringsmarsch från 1929. Och här är ändå det ganska intressant sak att för oss, Jerry Essi, så är Regina Marsch och Rör vid mig har en gemensam nämnare i Erik. För nämligen det var så att någon gång på 70-talet så fick vi en packo noter. Det var 32 kilo noter från ett förlag som hette Lyckfelts musikförlag i Mjölby. Och bland annat det här Regina Marsch. Men noter var så otroligt otydlig. Så egentligen har vi bara trumstämmor som är original. Resten så skriver Erik ny stämmor åt oss allihopa. Och här är det som man har gemensamt. För Rör vid mig är ju en Eurovisionsbeta som har Erik snappat upp. Och så skriva och arrangera. Så för oss så har Erik skriva båda betarna. Men det ena är från 1929. Av en Ernst Urbach från Tyskland. Så här var historien om det här båda. Nu blir receptet. Thank you.
Ja, promenad polonäs. Har nu kommit Jan ifrån Österbotten, eller vi ska säga svensk Finland. Så konsertouvertyr, här vet vi med säkerhet att han är skriva in i Bootse och Erik Dimrén på 48. Och det är promenad polonäs i två blad förri, så det måste vara samtidigt någonting till det. Och samma sak under svensk flagg som vi spelar efter konsertouvertyren, så är skriva efter konsertouvertyren, så hej på 40, bucket 48 ska vi säga. Och varför spelar vi under svensk flagg? Ni såg ju på tidningen att jag hade en historia här. Men i hej, vi firar ju 200 års minnet av 1809 års krig. Så tänkte vi att nu om nagang så passar det att spela under svensk flagg. Thank you.
Thank you.
har för vana att dela ut förtjänstmärken åt flitiga medlemmar som verkar inom medlemsorganisationerna. Och nu har vi idag 2 stycken 50-åringar och 3 stycken 25-åringar. Jag får kalla upp Per-Erik Timrén, Dan Östman, Paul Håkan Alvik, Stig Eriksson, Christian Dahlin också, men han lär vara borta. Ni har idag tilldelats Pedersörebygdens sång- och musikförbunds förtjänstmärke i guld och i silver, som en erkänsla för regelbundet och förtjänstfullt deltagande i verksamheten i orkester, i det här fallet Pedersöre Nejdens blåsorkester, under minst sagda år 50 och 25. Kan att i Pedersörebygdens sång- och musikförbund så har vi 12 olika medlemsorganisationer. Och av dessa 12 har vi 200-åringar, 110-åring. Och SC Hornorkester är ju en av de här 100-åringarna. Sedan förbundet i sig själv så blir 90 år nästa gång. Så Hornorkestern har varit tidigt ut. Dagen till ära, när vi nu har gått igenom det här som var berättigat till förtjänsttecken i det här olika, vi har både Essebor, vi har Pedersör, gamla Pedersöre och Pormobor. Så råkade sig nu så pass bra att här är nu bara då Essebo som idag fick förtjänsttecken och tycker det är värt en eloge. Ja, jag får från vår sida tacka för de här utmärkelserna. Och jag tycker i det här sammanhanget så kan man inte låta bli att nämna Erik Wern. Han var 50 år dirigent för blåsarna här och det var han som i tiden när vi startade inspirerade oss och ledde oss framåt i musiken. Utan honom så är det nog många som inte skulle ha varit här idag vid det här tillfället. Ja, tack.
Ja, American Patrol, det var ju här vi började med, och här en ganska gammal marsch egentligen. Skriven av F.V. Meekham 1885. Men jag är kanske mest känd som storbandsmusik faktiskt. Och det var ju Glenn Miller, som ju, eller Glenn Millers orkester. För det var inte Glenn Miller heller, utan det var en som hette Jerry Gray som arrangerade. Men det var Glenn Millers orkester som ju var lagat populär. Och nu fortsätter vi med tre stycken egentligen som är samma häft. Det var ett häft som kom in till orkestern i början på 70-talet, tror jag. Slutet av 60, början på 70. Och det var ett omtyckt häft som var egentligen köpt som samköp till all tre orkestrarna. Och det här nästa stycke som vi spelar, så hör mitt off Kildare. Och Kildare är ett kloster i Skottland. Och om ni hör på musiken så kan ni nog nästan föreställa er det här hedarna och liksom slottningarna och det här, vad ska vi säga, karga landskapet som nog träder fram i det här stycket. Thank you.
Ja, så börjar det lida mot slutet av det 100-årskoncern. Vi har ett stycke kvar. Och här är ett stycke som Erik både komponerar och arrangerar. Som heter Aftonbön. Och här som, vad ska vi säga, karaktäriserar Erik och musiken, både som arrangerar och komponerar själv. Här gjorde att det är rena klanger och som hade ju öra för musiken. Så har hört Huleis Eskoga stämmorna. Och här tycker jag vi kan märka i det här sista stycket. Och samtidigt så vill jag tacka er som kom och lyst på oss. Men det hade aldrig blivit någon konsert om inte publiken skulle ha funnits.